Ja, nej, men det blir, får vi se. Jag har faktiskt inte sett Johans tal än. Men det var oengagerat. Men han brukar ju vara så jäkla rolig och vass och allt sånt. Jag tycker mest det är tråkigt att han har partikamrater. Hej, hej! Tjena. God kväll. Läget? Jo, det är bra. Mm. Kan vi inte prata mer om honom? Nej, just det. Fan, det är tyst.